Det här är en PO-12 från Teenage Engineering. En trummaskin med en liten synt i. Den är ganska billig och den har 16 ljud. Här finns bastrumma, virveltrumma, hi-hat, hi-hat och så många fler. Och sen så kan man också så här ändra pitchen så här. Och längden här. Den är jättekort om jag har den längst ner. Och ganska lång om jag har den högst upp. Och den har 16 noter också, kallas patterns. Och som väljs om man liksom håller inne den och trycker på det man vill ha. Och så här låter vissa. Nu ska vi göra en låt. Och först så behöver man då använda den här write-knappen här. Annars går det inte att lägga ut. Så jag måste ha tryckt på write-knappen så den lyser så. Den är igång där. Och sen när man ska välja något ljud så kan man hålla inne sound-knappen där. Och trycka på det man vill ha. Och nu har jag basströmma. Och där är play så den kör det man lägger ut. Sen kan man också så här. Om man håller inne write-knappen och vrider från de här spakarna. Så spelas det in så. Och så kan man också lägga ut lite andra ljud här. Det var inget bra. Det var bra. Sen kan man också göra så det blir dubbelslag så blir det. Alltså, lite snabbare än bara. Alltså, så blir det lite snabbare. Och då håller man inne då. Jag vill ha på min bakgrund här, kanske på den. Då håller jag inne den och trycker på BPM där. Ja. Och då blir det så. Och så kan man också använda effekter. Och då håller man inne den effektsknappen där. Och så håller man inne lite effekter som man vill ha. Så släpper man allt samtidigt. Då så sparas det liksom så, men håller man fortfarande inne och kanske bara vill ha liksom en takt där. Men då får jag inte släppa liksom så. Och då ska jag hålla inne så här liksom. Kanske. Och då måste jag hålla inne hela eller allt som jag har effekterna i. Och det finns väldigt många effekter som man kan välja på. Och det var allt.